Hej, jag heter Sofia och det här är Rickard. Vi jobbar som idrottskonsulenter på SISU Idrottsutbildarna och Västra Götalands idrottsförbund. Vi kommer i ett antal filmer guida er genom idrottens utmaningar och hur vi kan vara behjälpliga i er utveckling. Det kan bland annat handla om hur ni kan öka era intäkter till föreningen eller hur ni kan jobba med långsiktig föreningsutveckling. Och hur ni kan möta de samhällstrender som vi ser i samhället runt omkring oss. Vi ses!